Claude? Ett. Två. Kör! De är iväg i kvällens femte lopp, V65-3. Mycket snabb ut från springspår. Nummer 7, Cherry Lady, som går till ledningen. Följd av 4, Ghost of Space. Sedan följer 6, Polka som tredje. Som fjärde, 2, Dilbas Delight. Galopp i kön för 8, Sparkling Ladej. Mitt i den första kurvan med nummer 7, Cherry Lady, ledningen framåt i andra spår för att försöka överta då nummer 4, Ghost of Space. Strax ledarskiftet är framme när Björn Goop tar över kommandot. Ur den första svängen med 4, Ghost of Space. Som andra följer nummer 7, Cherry Lady. Vi har tredje invändigt för 6, Polka. Fjärde invändigt 2, Dilbas Delight. 500 meter på 16,0. Först i andra spår en bit ner. Favoriten nummer 9, Kelinda, har bakom sig 12, Peace Photo. Vi har som tredje häst i andra spår nummer 3, Monas Inkada. Tittar vi invändigt så har vi nu sist på innern då nummer 1, Frölische. Ut som sista i andra spår nummer 11, Camilla Stone. Ansluter fältet som sista häst på innern. Det gör nu också nummer 8, Sparkling Ladej. Ledande 4, Ghost of Space, kommer upp för 1000 meter. Varvet på kilometertiden 17,6. Utvändigt ledaren favoriten 9, Kelinda. Vi har i rygg på ledaren nummer 7, Cherry Lady. Andra utvändigt 12, Peace Photo. Tredje inför 6, Polka. Tredje ut 3, Mona Sincada. Fjärde invändigt 2, Dilbas Delight. Fjärde utvändigt 11, Camilla Stone. Sist på innen 1, Frölische. Sist i andra spår nummer 8, Sparkling Ladej. Så ser fältet ut när vi har dem ut på den sista bortre långsidan. Drygt 700 meter kvar i längdens ledning. 4, Ghost of Space. 9, Kelinda på utsidan. Där bakom 7, Cherry Lady, som utvändigt om sig. Andra utvändigt har 12, Peace Photo. 1500 meter på 16,8. Inga attacker från kön när vi strax har dem in i slutsvängen. Nummer 9, Kelinda, lägger press på 4, Ghost of Space. När vi har drygt 400 meter kvar så tar nummer 9, Kelinda, över kommandot. Fredrik Persson är på väg mot ledningen. Det var de mitt i slutsvängen. Ny ledare då, drygt 300 meter ifrån mål. Nummer 9, Kelinda, favoriten, har ledningen när klockan ringer. Bakifrån försöker nummer 12, Peace Photo. Det är klar ledning med mindre än 200 meter kvar för nummer 9, Kelinda. Nummer 9, Kelinda, har ett klart grepp om V65s tredje avdelning. Mitt i banan spurtar nummer 6, Polka, bra mot andra platsen. Längre ut 8, Sparkling Ladej. Men klar vinnare, 9, Kelinda. Tränare och körsven Fredrik Persson från Kalmar som vi hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln tillsammans med ägarna. Vi ska förrätta prisutdelning och få en intervju. Varsågoda. Vi har representanter från Vida Stallströ och Vida, det är ju kutterspån som man har i boxar bland annat. Jajamän. Varför är ni bäst på marknaden? Därför vi har ett dammfritt Stallströ och nöjda kunder. Så om man öppnar en spånboll, då dammar inte den om man kastar ner den? Nej, det gör den inte. Då vet man att den är från Vida? Jajamän. Och nu ska ni ge pris till Fredrik Persson. Känns det lite extra bra i magen? Ja, särskilt eftersom han är från Småland. Varsågod och gör ditt jobb. Ja, det är klart. Fredrik Persson blir extra glad när han får priser och blommor från Smålandsflickorna. Gratulerar. Tack så mycket. Det var ingen snack om vem som var bäst idag. Nej, hon har mött hårt motstånd och gick väl ner lite i klass idag tycker jag. Så att, jag trodde på vår chans. Hur utvecklar sig loppet för din del tycker du? Ja, det gäller att hålla henne lugn. Hon är väldigt speedy och det gäller att spara den speeden i sista 500 meterna. Då kan hon gå riktigt fort. Och hur kom du iväg tycker du då? Nej, jag ville helst komma före Åke och det gjorde jag så att det var det jag var ute efter. Sen när du tryckte plattan i mattan då försvann hon bara? Ja, hon var väl bara bäst idag. Härligt Fredrik. Tack så mycket. Fredrik Persson vinner V65 3, Vida Stallströs lopp med nummer 9, Kelinda.